Hej allesammans. Inte på länge har väl så många längtat så mycket efter att få gå till kyrkan. Jag hoppas att du är en av dem, att inte du har tappat bort dig mitt i den här märkliga tiden. Det är en välsignelse att vi får komma samman, att vi får ha en plats som vi kallar hemma. Men idag är jag i en tom kyrka. Så här ser det ut nu för tiden. Det är ju inte på det här, i de här vinklarna, särskilt vacker syn. Men det är så det är. Det är funktionellt för det vi gör just nu. Men det stora problemet är egentligen inte ifall kyrkan blir tom, därför att Gud har aldrig bott i några hus. Men det är mycket större problem ifall hans riktiga tempel, vilket är här i dig och mig, ifall det blir tomt, ifall lovsången tystnar där, ifall inga böner beds längre, om inte gudsordet får vara vid liv i Guds tempel inom dig och mig, då är det fara och färde. Då blinkar alla varningslampor med sitt rödaste ljus. Vi vet ju att Gud i det gamla förbundet, han kom och han ville vara nära sitt folk. Han bodde i tabernaklet, så bodde han i templet. Men nu är detta fantastiska en verklighet, att Gud bor i dig och mig. Men han kan få mindre eller större plats. Och självklart så är det så att ju större plats vi ger honom, desto mer får vi njuta av allt det som han är och allt det som han har. Och detta är ju en av de stora bärande anledningarna till att vi så här i början på året, att vi inleder med att fasta och att be. Därför att vi vill ge Gud plats. Vi vill att han ska få vara nummer ett och ha den första platsen. Vi vill att han ska få möjlighet att verka sin fullkomliga vilja i vars och ens av våra liv. Och därför så vill jag bara påminna dig om att du, där du är, där är du ett tempel för den helige ande. Där du går, där går Jesus fram. Låt honom få ta plats. Låt honom få din tid. Låt honom fånga din uppmärksamhet. Låt honom få ta emot dina böner och din lovprisning. Inte bara därför att han är värd, för det är han och det är anledning nog. Men framförallt därför att utan honom så klarar inte du och jag oss. Då har inte vi vad vi behöver. Då kan vi inte göra det vi ämnade att göra i den här världen. Så ta de här sista dagarna nu på fasta och böneperioden och fortsätt sen för all del. Och låt Jesus få bli stor. Det är min hälsning till dig idag. Var välsignad. Och hoppas vi snart kan ses också här på den här platsen. Då ska vi ställa ut stolar igen, fast jag tror vi kommer att vara så ivriga så vi kanske knappt har tid att sitta. Men alldeles oavsett så kommer den tiden. Håll ut och under tiden håll i Jesus med allt vad du har. Gud välsigna dig och ha en riktigt bra dag.